Hej och välkommen tillbaka. Vi ska gå igenom faktorisering och ekvationer. Ja, vi ska blanda ihop dem naturligtvis. Vad du har lärt dig om faktorisering och vad du har lärt dig om ekvation. Okej, vi ska titta några exempel direkt. Hur kan vi lösa några exempel här? Den här har du x, där med två parentes, x subtraherat med 3 i parentes är lika med 0. Om du ser att det är redan faktoriserat för dig, där det finns redan multiplikation emellan, så då behöver du inte göra så mycket. Vad du kan göra bara är att tänka att x adderat med 2 ska vara 0. Därför att, till exempel, tänk på den här nu, x multiplicerat med y är lika med 0. Det spelar ingen roll hur stor är y om x är 0. Det är ju 0. Och detsamma med om det spelar ingen roll hur stor x så länge y är 0, det är ju 0. Så vi ska se till att en av dem blir 0, eller båda av dem blir 0 i ett tal, okay, ett värde. Så den här är ju minus 2 där, minus 2 så har du x är lika med negativ 2. Den andra, x minus 3 är lika med 0, så har vi x är lika med 3. Så har vi x sub 1 är lika med negativ 2 och x sub 2 är lika med 3. Vi ska titta om det passar. Titta här, x är där med 2 och sen x sub 3 med 3. Vi ska titta först på negativ 2. Så har vi negativ 2 är där med 2 är lika med 0 där. Och sen har vi 2 sub 3 med 3 är lika med 0. Så ser du att den här är 0. Spelar ingen roll om den här är inte 0. Negativ 2 menade jag. Spelar ingen roll om den här är inte 0 så länge den andra är 0. Så den här vänsterled blir 0. Ska prova den andra så har vi 3 är där med 2 och sen är 3 så 3 med 3 är lika med 0. Så länge den här är 0 spelar ingen roll hur stor den andra faktoren, båda blir det 0. Båda led blir 0 ändå. Så det funkar. Ska vi titta en gång till? Så den här är redan faktoriserad åt dig. Så har du x sub 3 med 4 är lika med 0. Sen x sub adderat med 7 är lika med 0. Så x sub 1 är lika med 4. X sub 2 är lika med negativ 7. Provar du att sätta in det igen, då vet du att det blir 0. En av dem. Och sen vänster led blir 0. Och högerled är 0 redan. Om den inte gör så du måste faktorisera. Och en av dem som du har lärt dig är gemensam faktor. Så har vi här 3 multiplicerar med 2 multiplicerar med s multiplicerar med s. Det är den. Och vi har 3 multiplicerar med 5 multiplicerar med s. Så vet du att gemensam faktor är ju 3 och sen vi har också s. Så den ska gå. Vi bryter ut 3s och sen har vi 2s. 3s menade jag där är gemensamt. 2s subtraherar med 5. Jag måste skriva mitt 5 bättre så att ni inte ser att det är samma sak som s. Så min 5 ser ut så här. S. Mitt s ser ut sådär. Så, då är det 3s är lika med 0. Så s måste vara 0. Och den vi har 2s minus 5 är lika med 0. Så har vi 2s är lika med 5. Så dividerar vi båda led med s. Den här är plus 5. Plus 5 där. Plus 5. Sen dividerar vi med 2. Dividerar med 2, den här är 0. Så har vi, den här är 1, så har vi 2,5. Så har vi S1 är lika med 0. S2 är lika med 2,5. Vi tittar den här. Den här har vi t upphöjt till 2, multiplicerar med t. Och den här vi har 4, multiplicerar med t. Så vi har t som är gemensam faktor. Här har vi t multiplicerar med t upphöjt till 2 igen minus 4 är lika med 0.
reserva att T upphöjt till 2 och 4, de är mot differens av 2 kvadrater. Så den här är konjugatregel omvänd. Så har vi T multiplicerar med T, adderar med 2, multiplicerar med T, subtraherar med 2. Alltså konjugatregel omvänd. Så har vi tre faktorer nu. Så har vi T är lika med 0. Den andra är T plus 2 är lika med 0. Och den tredje är ju T minus 2 är lika med 0. Så har vi T sub 1 är 0. T sub 2 är lika med negativ 2. T sub 3 är lika med 2. Prova att sätta in den så får du 0 för alla. Nästa exempel. Den här. Många elever gör så här. De dividerar den här med x. Den här med x. Så har de x upphöjt till 2 är lika med 4. Och sen tar de roten ur av båda. Så har de x är lika med positiv negativ 2. Tror du att det är rätt? Jag skulle inte påstå att det är rätt. Varför? Därför att vi har x upphöjt till 3 är lika med 4x. Vi måste se till att det är lika med 0. Så att vi subtraherar båda led med 4x. Så har vi x upphöjt till 3 minus 4x är lika med 0. Om du tittar nu, den här ekvationen är exakt samma som vi har gjort innan. Så det måste vi ha x sub 1 är lika med 0. X sub 2 är lika med 2. X sub 3 är lika med negativ 2. Det spelar ingen roll ordningen. Okej, nästa. Och då har vi den här. X upphöjt till 3, subtraherar med 11x, adderar med 10x. Så vi har, du ser att det finns x överallt där, så vi kan bryta ut x redan direkt. Så x upphöjt till 2, subtraherar med 11x, adderar med 10. Okej, är lika med 0. Och den här är, kan man lösa den med PQ-formel, det kan du göra. Men jag ska lösa den med faktorisering istället. Så har jag, den här är ju 10 och 11, negativ, negativ, så negativ 10, subtraherar med negativ 1. Varför sa jag 11 där? Konstigt. Jag menar negativ 10 och negativ 1. Så därför att om jag ska addera den får jag negativ 11. Så har jag x. X subtraherar med 10, x subtraherar med 1. Är lika med 0. Då vet jag redan att jag har x är lika med 0. Sen x minus 10 är lika med 0. Så har jag x är lika med 10. X minus 1 är lika med 0. Så x är lika med 1. Så x sub 1, x sub 2 och sen x sub 3. Men om du kan inte med den här faktorisering så du får göra med PQ-formel. Den här. Så har vi P som är negativ 11 och Q som är 10. Så har vi X är lika med en negativ. Negativ 11 genom 2 plus minus. Negativ 11 genom 2 upphöjt till 2. Subtraherar med 10. Så har vi. Så har vi negativ, positiv 11 genom 2 plus minus 121 genom 4 subtraherar med 10. Om vi förlänger den med 4 så får vi 11 genom 2 plus minus roten ur. 121 minus 40, det är ju 81 plus 40, ja. Genom 4. Så får vi 11 genom 2 plus minus 9 genom 2. Så x sub 1 ser du redan. 11 plus 9 är ju 20 genom 2. Så vet vi att det är ju 10. Den andra x sub 2. 11 minus 9 är ju 2. Så 2 genom 2 är lika med 1. Där är 10. Så vi fick också samma sak där. Okej, okay? Så du får välja vad du vill göra.
Men ju föredrar den här, det är inte så bökigt. Nästa. Då har vi den här då. Faktorisering av ekvationer sidan 61 till 63. 1252 till 1263 är det. Och sen kan du se i sidan 65, fördjupning, mer problemlösning. Kan du titta på det också. Och sen när du är klar så tittar du på sammanfattning i sidan 66. Och sen blandade uppgifter i 67 till 70. Sen det finns också som heter nog uppgifter, challenging, alltså utmanande. Och sen test 1A är utan miniräknare. Så du måste göra det utan miniräknare så att du lär dig att göra saker och ting utan miniräknare. Och sen test 1B, det är inte preciserat att du måste använda miniräknare hela tiden. Så om du kan göra det utan, så gör det faktiskt. Algebra är inte så mycket med miniräknare. Kapitel 1 kanske kan jag tänka med miniräknare, kapitel 1. I början kanske när vi pratar om aritmetik, då pratar vi kanske lite mer om miniräknare. Men här, det behöver du inte riktigt egentligen. Okej? Sen ses vi i kapitel 2. Hej då!